10 minuter kan vi filma. Jag måste kanske koppla in den här då. Ser man den? Så, ska jag köra. Låt för ljudet, men ja. Det här... Men ni ska ju filma så här. Men jag ska bara visa. Ja. Det här är Ebbas. Vänta. Den är typ gul. Och sen det här är min. Men tänk nu också att jag har rödbetssallad och ketchup i så. Nej. Så. Okej, nu är vi tillbaka. Den ser i alla fall god ut. Den luktar... Jag bara luktar banan. Tycker du din luktar äckligt? Nej, men jag fick så här. Okej, vad ska vi börja? Känns det ändå kvar? Men du, jag började hälla i. Jag började ta. Ja, men det här är värre än att börja ta i näs. Okej då. Så nu kör vi till tre. Sten, sax, påse, ett, två, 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 tre. Ja! Jag började jag in not my jag hade faktiskt ingen. Hade faktiskt inget mot det här. Är ni borta nu? Nej! Men du måste smaka min efter. Det är om det du som... inte spyr. Du måste smaka ändå. Nej, inte om du spyr. Du måste ju smaka hela tiden. Nej. Hela du tiden. Du måste smaka. Oj, jag ser jättetrött ut. Det ser som det är alger i den. Nej. Jag gillar inte typ en smak. Jag kommer inte äta om du gör sådär. Hon lurar det. Du måste ta en stor klunk. Det kommer jag att göra med min. Men du har...
Då måste du ta en stor klunk av den här också. Mm. Lovar du? Om du inte spyr av det. Vänta. Smaka hallon. Och yoghurt. Jag tog extra mycket yoghurt i din faktiskt. Det är bara klunka i. Ja, jag vet. Varför gjorde du det? För att annars, alltså tänk rödbetssallad och ketchup. Och choklad. Okay. Mm. Men det är ju gott med alltså såhär, åh. Nej, men jag glömmer inte. Fega inte ur nu, Ebba. Jag ska ta en lika liten klunk som du. Jag tog typ där mycket. Ja. Kolla min näsa. Men Ebba, det luktar inte äckligt. Nej, men nu tappar man ju lite smak. Jo, det är sant. Okej, okay, kör då. Alltså, oh my god. Som förra gången. Eftersmaken är bäst. Den var faktiskt inte så äcklig som jag trodde. Det är choklad eftersmak. Det var typ stark choklad. Det är inte... Din var ju inte äcklig. Nej, men jag trodde din kommer att gå. Min är så tjock. Jag tror att det kommer vara riskorn i den. Mm. För du ser här. Mm. Den är jättetjock. Dricka bara. Jag ska skriva. Du har druckit redan så mycket. Det är ju inte äcklig. Men min smakar hallon. Men du måste. Oj. Till mig också. Kolla. Okej, okay. Kolla vad lite hon drack. Du ska dricka lika mycket som jag drack. Jag dricker lite mer. Den är ju inte äcklig ens. Den smakar helt väldigt modig. Nej, det där var inte lika mycket som jag drack. Det kommer ju ta slut då. Nej, det ska vara typ sådär mycket kvar. Nu ska vi kolla. Nu ska vi bli mamma och pappa smaka den. Nej, men Ebba. Ja, men vi gör det efter den här videon. Ja, men glöm inte att likea, prenumerera, kommentera och trycka på lilla notifikationen för att det eller så visar ingenting. Ha en jättefin barn. Nu tittar på den här. Så här ser vi nästa video. Hej då!